Pust nu snigel, är du snäll. Det är dags att sova. Du får ligga närmast mig ikväll, för det har jag lovat. Hör vad Olle snarkar sött. Han har redan somnat. Sluta kittlas, Hugo är så trött. Och mitt ben har domnat. Titta snigel, så mörkt det är där ute. Och vad det? Såg du? Den fladdrade förbi utanför fönstret. Var det en pepparkaksuggla? Där! Där flög den igen. Det var snabbt. Det var nog en sån här fladdrig mus. Himlen är alldeles prickig ikväll. Det är stjärnorna. Tänk att det finns så många. Flera biljarder. Undra vad det finns mest av. Stjärnor eller varelser? Varelser tror jag. Om man räknar alla husdjur och gosdjur också. Vet du att stjärnorna har namn? Jo, några heter Stora Björn och några heter Lilla Björn. Det är nog de där, ovanför trädet. Undrar om de ser mig. Det gör de. Titta, de blinkar. Det ser ut som om de vinkar. Och åt dig också, snigel. De har väl inte somnat. Ska berätta en saga. Det var en gång en liten snigel som var ute och gick på himlen. Och då mötte han Lilla Björn. Hej, sa Lilla Snigel. Hur mår du? Inget vidare, sa Lilla Björn. Varför det? Sa Lilla Snigel. Jag önskar att jag hette något annat. Lilla Björn, det är så vanligt. Kanske du vill heta Snigel? Sa Lilla Snigel. Ja, det vore roligt, sa Lilla Björn. Och nu heter han det. Ja, i natt i alla fall. Somna inte riktigt än. Snigel, är du vaken? Vi kan prata först och sova sen. Men du är ju naken. Är det något som är på tok? Vad är nu din pyjamas? Men jag är visst inte riktigt klok. Vi har glömt att kramas. Kram, snigel. Kram, kram. Hur många pussar vill du ha? Okej. Det var åtta, va? Jag tar en till för säkerhets skull. Imorgon, snigel, kan du vara konduktör? Så är jag busschaufför. Sov gott.